God kväll och varmt välkomna ska ni vara till den här rapportkommentaren. Med mig på länk idag har jag Ola Holmlund, han är vd på Lipidor. Varmt välkommen Ola. Tack så mycket Kajsa, roligt att vara här igen. Skulle inte du kunna börja med att kort sammanfatta det tredje kvartalet för mig? Ja, det har ju varit ett väldigt händelserikt kvartal. Den största händelsen är ju helt klart att vi fick igenom en licensaffär med Menarini Real Life Group för våra två första projekt, AKP01 och 02. Det här är ett kommersiellt avtal med en av Europas största läkemedelsbolag där vi får då en riktigt kraftig validering och kvalitetsstämpel. Och jätteskönt att ha med sig in i vidare diskussion med andra bolag men även med Menarini för utökat samarbete. Vi ska prata lite mer om det här avtalet alldeles strax, men först har vi en snabb titt på siffrorna. Ni redovisar en omsättning på cirka 15 miljoner jämfört med 0 och ett rörelseresultat på 3,4 miljoner jämfört med minus 4,9 miljoner. Är du nöjd med de här siffrorna, Ola? Det är självklart att jag är nöjd med de här siffrorna. Det här är vår största intäkt någonsin. Det stärker vår kassa, ger oss mer muskler att genomföra det vi vill genomföra. Så att, otroligt nöjd, självklart. Kostnaden ligger i paritet med det som enligt plan. De kostnadsökningar som vi har sett har varit liksom i plan med avtalet med Arena för att bygga upp en GMP-produktion. Så allting följer plan, så att jag är jättenöjd. Och som du nämnde så har ni ju tecknat ett kommersiellt avtal för AKP01 och AKP02. Berätta lite mer om det här, Ola. Ja, det här avtalet gjordes ju med en av Europas största läkemedelsbolag. Vi genomgick en rejäl genomlysning där de gick igenom hela Lipidor i detalj. Och ut kom då det här avtalet, vilket visar på att vi gör saker rätt. Vi har tagit fram produkter som marknaden gillar. Det är ett otroligt fjäder i hatten för hela Lipidor och teamet där. Så att vi var väldigt glada att få till det med ett bolag som är så starka också globalt. Det här är ett europeiskt och CIS-länder och Turkiet, men de har ju 13 stycken bolag i Asien. Så att vi får ju dialog på hur man ska kunna utöka det här samarbetet självklart. Men det öppnar också dörren för andra möjliga partner som ser det här som en kvalitetsstämpel och att vi har blivit genomlysta. Man inte behöver ta den risken riktigt som om man skulle vara ett okänt bolag. Jättenöjda. Sen har den ju betydande intäktsmöjligheter. Vi fick den första milestone det här kvartalet som visar på att man kan faktiskt tjäna bra med pengar på så kallat supergenerika. Jättespännande, jätteroligt. Ett väldigt viktigt avtal för er helt enkelt. Om vi går vidare med er klinisk fas 3-studie för AKP02. Vad kan du säga om den här studien, Ola? Ja, det här är en studie som är otroligt viktig för oss. Vi gjorde ju en framgångsrik fas 3-studie med första projektet AKP01. Projekt AKP02 innehåller också en steroid. Och vad vi har gjort är att vi har ju lärt oss lite under resans gång. Nu den här studien kommer vi lägga in ett frågeformulär på hur patienterna upplever den här spejen, så att vi har sett väldigt positiva siffror från Södertälje psoriasisförening, men det var bara runt 30 patienter. Nu får vi ett större patientlag, förhoppningsvis samma positiva siffror. Och vi kommer även att gå upp mot en Stilar och ha den som jämförbar produkt, vilket är en högkostnadsprodukt, så att vi har möjlighet att få ett högre pris, referensprissättning när vi går in på marknaden. Det är min förhoppning att vi ska kunna leverera goda resultat på den här studien. Men som sagt, det ska göras också. Och om vi går vidare så har vi också det här samarbetet med Canisure. Vad är senaste nytt där, Ola? Ja, vi gick ut med ett pressmeddelande. Det här är ju licensavtal nummer 2 som vi gjorde i det här året. Och vi gick ut med ett pressmeddelande för ett tag sedan och sa att nu har vi lämnat in en patentansökan runt vår formulering av kvarn och cannabis, vilket är superspännande att kunna få till det. De har jobbat stenhårt där nere och tagit fram 2 stycken möjliga läkemedelskandidater. En är för smärta som jag tror extremt mycket på. Jag ska åka ner där nu nästa vecka och träffa teamet första gången. Båda de här licensaffärerna gjordes över Teams. Vi hade aldrig träffats. Så att, det ska bli jätteroligt att få se teamet och diskutera hur kan vi kunna utöka det här samarbetet nu när vi har det här patentet i botten. Avslutningsvis då, vad händer på bolaget under 2022?
Ja, vi hade ett väldigt händelserikt 2021, så vi ska se om vi ska försöka matcha det. Förhoppningsvis då kunna presentera goda studieresultat. Jag ska komma med en uppdatering på nya projekt, och då kan man ju följa de projekten på våra utvecklings, alltså hur går utvecklingen där under 2022. Sen är min förhoppning att också att kunna presentera nya licensaffärer. Och sist men inte minst har vi faktiskt ett dotterbolag som gör djurvårdsserier som går, vad heter det, väldigt bra, och där hoppas vi kunna presentera intressanta och roliga nyheter, och Carnachore-samarbetet som vi också ser fram emot att kunna uppdatera på. Så det händer mycket hos oss, full fart framåt som vanligt. Tack så mycket för idag, Ola, det ska bli spännande att följa er framöver. Tack, Kajsa.